Bussen 433. Nu kommer det bussen snart. Så. Kolmården. Så. Nu är jag på väg in till nu ska jag komma in här inne i parken. Yeah! Ska gå in här är barnens lantgården. Always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see. Det är som tiger här, så ska vi gå in. Jag ska kolla här om vi kan se en tiger, flera tigrar. Det är ganska nära här. Libot.
my head on begging me, yeah. I want more money, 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 yeah. I want more money, money, money. Money on begging me, yeah. My head on begging me. Monado making me, yeah. My head on making me, yeah. I want more money, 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 yeah. I want more money, money, money. Monado making me, yeah. My head on begging me, yeah. I want more money, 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 yeah. I want more money, money, money. Monado begging me, yeah. My head on begging me. Välkomna till Lilleskuts födelsedag! Överraskande skutt på hans födelsedag. Och jag ska fixa den bästa födelsedagspresenten någonsin. En helt ny skottkärra. Han kommer bli så glad. Perfekt. Nu borde den snart fungera. Hej Skalman. Vad är du för något? Goddag vargen. Jag arbetar med min nya uppfinning. Där är ju en hammare. Precis vad jag behöver för att bygga skottkärran. Skalman får tillbaka den sen. Gå på kalaset! Det är klart att du ska gå på kalaset, vargen. Presenter är inte det viktigaste. Låt mig se om jag kan hjälpa dig. Först... Ja, nu sjunger vi tillsammans! Heja Bamse, starkast är vår Bamse, men han tycker inte om att slåss. Dunderhonung, farmors dunderhonung, äter han för att bli stark förstås. Och kommer det en stöddig typ och ger en liten svaghet nytt, då laddar Bamse upp igen med dunderhonungen. Heja Bamse, snällast är vår Bamse.
deep in the shadows. I know it's hard to put one foot in front of the other.